Under de senaste åren har vinylplattor blivit oerhört populära inom inredning. Trots detta vet många människor fortfarande inte vad de är och varför de kan vara ett utmärkt val istället för traditionella material. I den här filmen kommer jag att berätta vad vinylplattor egentligen är och varför det är värt att överväga dem i ditt hem. Vinyl är elastiskt, hållbart och lättskött, vilket gör att det fungerar utmärkt i många tillämpningar. Särskilt som golvbeläggning, men också som vägelement. Vinylplattor består av flera lager. Det översta lagret är ett skyddande lager som skyddar mot repor. Ett dekorativt lager där man kan applicera valfritt mönster eller grafik. Samt ett huvudlager som utgörs av en styv vinylmatta som säkerställer hållbarhet. Vissa plattor, som denna, innehåller också ett självhäftande lager som gör att man efter att ha tagit bort en sån folie kan fästa plattan på valfri yta. Vilka är fördelarna med vinylplattor? Först och främst deras hållbarhet. Tack vare det skyddande lagret har de hög motståndskraft mot alla typer av mekaniska skador. Till skillnad från till exempel laminatpaneler som relativt lätt kan repas eller skadas. En annan fördel som personligen övertygar mig om vinyl är dess motståndskraft mot fukt. Utan oro kan man lägga en sån platta, vare sig i badrummet eller köket, och inte behöva oroa sig för att den ska svälla. Självklart ger keramikplattor också den möjligheten, men för det första är vinylplattan varm och mjuk. Vilket gör att man kan gå bekvämt på ett sånt golv, oavsett om man är barfota eller har strumpor på sig. För det andra, keramik är ganska dyrt och problematiskt att installera, medan vinyl är definitivt billigare och du kan enkelt klistra dig själv utan att behöva anlita en professionell. Det räcker med en kniv och du kan enkelt och på valfritt sätt skära en sån platta. Lättheten att hålla rent är en annan fördel med vinylplattor. Det räcker att torka med en mopp eller trasa och så är det klart, inga speciella rengöringsmedel behövs, bara vatten. Och när vi pratar om renlighet är vinyl antistatisk, vilket gör att det inte drar till sig damm. Vinylplattor är utmärkta för användning med golvvärme eftersom de har låg värmemotstånd, vilket möjliggör effektiv värmeöverföring. Tack vare sin tunna och flexibla struktur värms de snabbt upp, vilket gör att golvet känns behagligt vid beröring och att värmen sprider sig effektivt i rummet. Och till sist, den oändliga mängden motiv och mönster av vinylplattor gör att ni enkelt kan anpassa dem till varje inredning. Från trä till sten till unika mönster. Här är vinylplattor. Och en mycket viktig sak till. Även om jag hela tiden har presenterat vinylplattor som en utmärkt lösning för golvet, så passar de också utmärkt för väggen. Som en form av dekoration, men också i en funktionell version, till exempel i området runt kranar. Sammanfattningsvis är vinylplattor en hållbar, praktisk och lättinstallerad lösning för varje inredning. De är mycket motståndskraftiga mot skador och fukt och finns i många mönster, vilket gör dem till ett utmärkt val för vardagsrum, kök, badrum och andra rum. Om ni är intresserade av att köpa vinylplattor välkomnar jag er att titta på vår webbplats. Där hittar ni bland annat sådana mönster, men också många andra. Länken till sidan hittar ni i beskrivningen. Hälsningar. Hej!